Tja allesammans, det är Ekström här och i denna videon kör vi då med Sveriges T eller Miss Sveriges T och Powerweekan och vi kör Halloween minigamet på Mindplex. Så jag hoppas ni gillar videon. Om ni gillar, glöm inte like, kommentera och kolla in deras kanaler. Så blir jag skitglad. Hallå allesammans, Sveriges T är tillbaka med en ny video här på YouTube. Uppenbarligen, liksom, det är inte Facebook, det är antagligen YouTube ni tittar på. Annars blir jag jävligt rädd. Yes. Pojkar, flickor, vi är inte ensamma idag. Vi har Ekström med oss och vi har Linus med oss. Förlåt Linus, jag vet inte vad din kanal är. Powergurkan. Men han är min kompis. Så ja, precis. Det är Linus. Ingen vet om mig. Hey, jag vill bara säga en sak för er som inte vet vem jag är. Jag är nykomling i Splay Gaming. Så. Jag skulle precis komma in på det. Ekström är ny i Splay Gaming. Och då tänkte jag, hej. Många brukar skriva, Timon, kör lite Minecraft. Och då tänkte jag, okej. Okay. Jag kör lite Minecraft med en Minecraft-snubbe. Så det är alltid lite mer intressant. Jag vet inte vad vi spelar ens för någonting. Vi kör Halloween-special. Jag vet fan hur vi kör. Det är någon Halloween-special-grej de har här på, jag vet inte vad som heter. Mindflix. Mindflix. Så mycket koll. Så mycket koll har jag. Jag har ingen koll när det kommer till Minecraft. Det är liksom inte min grej. Jag vill bara säga till en titel. Jag har ingen kanal som gör Minecraft. Jag håller på att göra lite andra spel nu. Ska jag försöka? Ja. Jag har en barnkanal. Wow, bara Minecraft. Yay, Minecraft. Nej, men ni får kolla in de pojkarna om ni känner er intresserade för lite Minecraft. Det är alltid intressant att se något annat än bara mina helt späckade åsiktsvideos. Och här har vi någon stor jävla zombiejävel och en creeper, fuck no. Döda jäveln. Aj. Ska vara hit då. Det är inte värst bra idé att döda den. Han är inte snäll. Jag Nej. Tror creepers också är typ one shot. Ja, creepers one shot men. Så du vet inte mycket om den här communityen, så du kan säga man kan ju alltid det här spelet. Jag vet inte om du visste om det. Jag alltså, jo. Jag vet inte fan, jag är nej. Jag vet inte hur mycket du har kört det här spelet. Jag hade ju för fan Splaycraft, så då måste man ju ha kört mig. Just det, Splaycraft, det ringde jag bort för 5 minuter och pratade om det ju. Get your shit together. Men jag kör i alla fall Tor-kittet för er som har koll och undrar vilket kit jag kör, så har ni kanske till och redan fattat att jag kör Tor. Men det är Tor i alla fall, jag kan kasta min yxa. Min lilla Diamond Axe. Och sen Iron Link som du kastar ifrån honom. Exakt. Ja, jag glömde att ta kit den här rundan. Men du får det väl, jag vet inte vilket kit man får då. Om man inte klarar det. Jag redan drar ut min mic igen för jag brukar göra med spelin. Mikrofonen. Den är jävligt viktig. Jo, minst sagt. Nej, pojkar, flickor, ni får inte heller glömma att gilla videon. Det är att alla vänner och alla ni känner. För att få upp en community är svårt, men man kan lyckas tillsammans. Och Minecraft är ju någonting jag har hållit på med tidigare. Jag hade ju täckit och skit. Det var ganska populärt när ni väl, hade det. Och sen så slutade jag och skit. Då var det inte lika populärt längre. Men det borde dyga. Testa Hexit. Det är jävligt kul att köra. Ja, jag spelade både Tekkit och vad heter det andra, inte Bucket, vad fan. Oj, jävlar. Menar du FTB? FTB, precis. Feed the Beast. Så heter det. Overwolf, eller vad fan heter det. Men det är typ inte som det. Det är typ mer adventure bara. Man kan gå ut i världen och leta efter saker, typ. Jag vill köra Maera, men det är något fel på min dator, så jag klarar inte. Så den klarar inte av. Heter Maera en privat server? Jag kan. Men hela modpacket heter Maera. Är det modpack? Jag visste inte om det. Jag tror det var en privat server. Aha, nej. Modpacket heter så. Jag vet ingenting om Maera. Alltså, jag behöver hjälp. Han var en jävla spindel. Fan, okej. Okay. Okej, jag menar inte skit för jag bara sa någonting. Jag är inget emot Maera. Nej, Maera är det ju Valpskott. Ja, det är hans modpack. Har du snackat med Valpskott? Om jag har... Ja, jag spelar Mario Kart med han på gamen. Men herre, jag brukar tjata om det. Det var fan sagt det varenda dag i 2 år. Alltså, jag måste ju få skita med någonting. Du säger bara, åh, jag är vän med Valpskott. Okej, hur? Ja, jag var med på GameX typ 5 minuter. Bara, har du pratat med han i Skype? Nej. Vet du, ska jag väl säga då? Varför har inte vi gamen? Vet du vem Civ HD är? Vad sa du? Vet du vem Civ HD är? Ingen aning. Vem är det? Han gör League of Legends videos. Han har väl 500 000 följare eller något sånt här. Han och jag, vi gjorde en brofist på Dreamhack för ett år sedan. Oh my god. Herregud. Mhm. Och min flickvän gjorde också det. Hon... Ja, nej, du brofist inte, men du kramar. Just det, din flickvän är i bakgrunden. Ja, men hon sitter där bak. Oh shit! Hon var... Vad teamplate? I need help over here. Tycker inte du att det är lite konstigt att typ sitta med din flickvän bakom och spela in? Jag tycker det skulle kännas obehagligt om jag gjorde det om någon var bakom mig. Man är bekväm, man håller på med YouTube länge och så här. Åh, där var ni. Åh, det är jag också, fast jag bara typ... Jag kan prata framför en mikrofon.
Nej, alltså jag håller på nu länge liksom. Jag har haft olika kanaler och diverse. Hur länge har du hållit på? Ja du, jag hade ju min första kanal, Salad hette den. Det var 2010 tror jag. Eller något sånt, 2011. Men den slutade jag med 2012 typ. Då gjorde jag min första kanal under Sveriges T's namn som heter Sveriges T. Och den blev sedan hackad och borttagen av en kompis till mig. Va? Vilken bra kompis. Jävligt men bra kompis. Jag tänkte bara, men du tog bara en kompis hackade bara, vad fan är det för kompis? Ja, jag trodde han var en kompis som var så. Men sen så gjorde jag Sveriges T's då. Och den höll jag ju på med ända tills jag kunde komma med i Splay då 2013 där i sommar 2013. Kom Splay bara, tja, vill du bli med oss? Jag bara, ah ja, of course. Så blev man alltså, det var svårt att komma med i Splay tycker jag. Det var inte enkelt. Nej men det är alltså det är inte svårt alltså, jag hade antagligen requirements för länge sedan för att komma med, men jag typ bara få kontakten. Det är bara, hallå. Ja men alltså saken med Splay, det handlar inte riktigt om hur stor det är. Det handlar lite om du har potential. Ja, det vet jag också. Så här. Och vi var ju två killar då som gjorde så här riktigt bra kodvideos. Jag menar, det var jag, Ante Wally, Folle, Jakob Alén. Åh, shit! Som verkligen gjorde det. Och liksom, jag gjorde åsiktsvideos, det var ingen annan som gjorde det liksom, så att det blir liksom automatiskt att ja, så han där Sveriges till, han är duktig han. Han flyttar, ja jag dog. Jag lever fortfarande, så att The Pumpkin King. Ja, nu kan jag. Tror jag, eller? Jag vet inte. Oj, herregud. Jag vill ha min hammare, tackar. Jag vet inte, vad fan är det som händer? Jag har ingen aning. Jag har haft en hel del kanaler. Sen så när jag slutade med denna kanalen så gjorde jag ju några andra, en LOL-kanal med en kompis. Och så slutade jag med den för att han slutade med LOL. Tyvärr så gjorde jag Prinsen spela. Det var samma med min kanal. Det i början var det två stycken. Det är därför att det, typ, i URL-en, det är ful URL så jag vet det. Den heter ju Mr. Gamer Guys heter den. URL-en, jag hatar URL-en. Han är för den heter Guys, det var två stycken från början. Mm. Så slutade han med Minecraft, jag bara, okej då fan, kör jag själv då. Mm, precis. Och då gjorde jag en kanal som heter Prinsen spelar. Och sen så när jag liksom så här, kunde börja på denna, min vanliga kanal igen, alltså Mr. Sveriges T. Så gjorde jag det, och här är jag, nu, tillbaks. Varför kallar du dig Prinsen? Är det därför du är Prinsen? Nej, alltså Skånska Prinsen blev ett smeknamn jag fick en gång när jag satt och streamade. Så var någon som kom in och bara, kolla det är Skånska Prinsen. Det skulle vara fan kul att streama, mitt internet är för dåligt. Vad har du för internetuppkoppling? Jag får mig ha 7 upp och en... nej, jag menar en upp och 7 ner. Jag dog. Det är det roligaste internet som kan säga så. För den här videon kommer antagligen typ ta 3 timmar av upp. Ja, men nej, det får duga som det gör. Oh shit, råkar jag göra. Fast ibland tar jag med virusen till skolan laddat där. Ja, det gjorde jag också när jag gick ettan och mitt internet inte funkar. Så tog jag med det och lärde upp skolan. För att attackera Pumpkin King måste du skjuta på Blazen. Men du sa att du går på foto i gymnasiet här. Nej, bildskolan läser jag på. Jag läser film och tv. Ja, LBS eller? Ja. Nej, jag går också på LBS. Ja, vad läser du då? Jag läser foto och film. Okej. Ja, media är det ju. Sen så får du välja inriktning i 2. Yes. Jag vet inte vad jag ska välja. Vad är du intresserad av? Jag vet inte. Jag är både intresserad av foto och film. Jag kunde redan foto så att jag valde film liksom. Jag vet fast om man redan kan någonting som jag försöker förbättra. Alltså LBS är en ganska standard skola. Alltså det är ingen skola för avancerat om man säger så. Det är mer en sån här, du ska komma dit och inte kunna någonting, sen gå därifrån och kunna grundare liksom. Det är LBS det. I alla fall LBS miljö. I alla fall i Jönköping. Mm, ja precis, den är lite annorlunda från min LBS. Jag går i Kristianstad. Ja. Men den, oj shit, fel. Ah, du. Fan vad du lagar för mig. Alltså jag har bara 4 hopp. Alltså hur kan du få från eleva? Jag vet inte! Du ska gå först till mitten för det är så du vinner. Ser du den där grejen? Ja, du måste skjuta på Blazen för att kunna attackera Pumpkin King. Ja. Det visste inte jag. Ja. Inte döda, du pratar så mycket så jag kunde inte berätta för dig. I'm sorry. Berätta hela sin livshistoria. Ja, om det ändå var så bra som så. Fuck, det gjorde jag. Men ska vi köra en match eller till? Eller hur ska vi göra?
jag tror jag avbryter inspelningen. Så kan jag köra ett litet avsnitt sen. Men en match per inspelning funkar bäst för mig. Men pojkar, jag vet inte hur långt den blir för mig. Men okay. Kanske 5 minuter. Kanske 6. Tillräckligt lång om man säger så. Pojkar, flickor, tack för att ni kollade på videon. Ge dig gärna en like och en kommentar. Och dela till alla era vänner och alla ni känner runt om på internet. Glöm inte att kolla in Extrommen och Linus kanal. Återigen, jag glömmer. Powergurkan. Powergurkan, förlåt. Jag är väldigt dålig på namn, okej? Okay? Ja, det är bra med mig i 10 minuter. Ja, fast Extrommen, det är lite lättare att komma ihåg. I min mening. Ja. Plus att jag har det här på högerskärmen, så det står liksom Extrommen där i Skype-samtalet. Så wow. Läsa därifrån. Nej, men tack för att du kollade på videon, pojkar och flickor. Återigen, gå in och kolla in dem. De är feta. Ge dem en prenumerant och en fin like på deras videos. Så får ni ha en fortsatt bra dag. Och tjå hej. Hej då.